But you are my best friend forever. We won't ever let that end. No. Som alla har gjort. Cinnamon challenge. Nät. När man ska svälja en fucking sked med kanel. I brist på liv gör vi detta. I brist på liv. Nej, faktiskt i brist på något annat att göra medan vi väntar på att kakan ska bli klar. Eller muffins. Vad gör du? Nu räcker det. Send out the nether wind. You baby the fire. Baby the fire. Okej, det är inte så mycket där. Nej, vi får köra. Det finns typ ingenting. Mini cinnamon challenge. Cinnamon challenge mini. 24 tack. Åh, det stinker. It stinks. Ah, jag måste bajsa. Jag kommer snart. En vanlig dos familjen Stalic. Ja. Okej. Jag vill inte ha chili. Du får ju fucking jävla kanel. Jag får chili. Smeten. Ja, det där var ännu mindre hål. Men så här får du för fan göra. Släpp. Så här kan jag inte göra man överallt förutom på skeden. Vänta då, jag kan. Så gör du på exakt vad det. Så. Nej. Har du sätta lite så får jag ta mycket. Nu måste ju fan offra sig. Okej, okay, ja. Okay, ett. Jag har inte sett det här. Ett. Två. Tre. Tre. Nej, försök inte! Jag var fan på väg att ta in den här i munnen. Aj, så det får du inte göra. Ett, två, tre. Nej. Ser du, jag visste det! Okej, du gör det först för du har fucking kinnat. Nej, men jag har en jävla kinnat. Okej, vi gör det. Nu tummar vi. Ja, jag kommer göra det nu. Jag är fan handsvettig. Jag kommer faktiskt göra det nu. Okej, ett, men spruta inte på mig då. Nej, jag lovar. Ett, två, tre. Jag vågar inte. Åh, du gjorde det! Okej, jag gör det. Ett, två, tre. Det är ju ett jävla, det är ju ett fucking skämt. Helt otroligt, kolla hur de ser ut nu. Kan du hjälpa mig öppna här? Nu, jag gjorde det med. Det droppar ju Sofia! Jag vet. Japp. Du skulle inte passa. Nu tar du bara fram en. Kolla, det här kan vi inte äta. Det är ju som fortfarande smet fast varmt. Ja, det här är ju bara skit. Oh, yes. Smått. Det är inte varmt. Det
vårt bakverk. Det var fan fett gott i alla fall. Ja, det blir gott. Så vi täcker med lite mjölk. Så jättegott. Puss, puss. Vänta, nu glömde jag när man stänger av. But you are my